Hej alla, då är det dags för City Skylines och min stad Sleepy Water. Jag har också skruvat ner volymen. Ni hör ju att det är ett brusljud, sen surrande ljud. Så ambient volume har jag sänkt rätt rejält. Och så har jag sänkt volymen på musiken också, så att det hörs knappt någonting. Det hörs ingenting. Kan sätta upp den ett tag. Sen är main-volymen nere. Kanske kan skruva upp lite grann. Ja, nej, men vi kör. Del två då. Jag har möjlighet att kunna ställa in hur jag vill ha det i olika service. Distrikten. Om jag skaffar och fixar så kan jag fixa det med hur jag vill att de ska hantera smoke detection. Klart. Jag tänker vatten, nej, man får nog nyttja vatten lite grann och kraften. Så som det ser ut just nu, det får jag ingenting mer att bocka för just nu. Men vi har ju här så att man kan välja distrikt. Och jag har ju här har jag ju då själva industrin, ska vi se, industri. Och så ska vi se här, kan man på något vis välja? Nej, det kan man inte. Då får man ta en penna. Och vi tar en sån. Och så bockar vi så där kanske. Så. Och så klickar vi så kanske. Och gör så där. Distriktet. Vad ska det heta för något? Factory. Oj. Gör sådär. Oj, inte så. Factory. Så. Factory zone. Till att börja med. Så. Factory zone. Policy. Smoke detection. Nej, jag kör nog bara det än så länge. Så att nu kör vi igång spelet. Vi trycker på space-tangenten. Ökar på takten lite grann här. Jag har kommit upp i 1022 invånare. Det är väl rätt glädjande. Fundera vad jag tänker göra framöver. Jag skulle bygga en park. Skulle jag vilja. Men en sak ska jag göra. Och det är pausa då. Då pausar jag först. Och kolla, jag har låst upp skolan. Men jag tänkte enkelrikta här. Tänker jag göra. Nu ska vi se. Så där. Enkelrikta. Kan jag göra det? Ja, det kan jag. Så. Titta. Nu ska vi se. Så. Enkelriktat. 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 Härligt. Fortsätter. Nu måste jag tänka. Åt vilket håll gick vi åt nu? De gubbar. Cannot upgrade this type. Hep. Det kan du inte. Det var ju dåligt. Så att jag skulle vilja. Men hep. Då får vi snart göra så här. För jag vill ha så mycket av ett håll. Att man kommer in. Nu ska vi se. Här kommer man åt båda hållen. Det kan vi behålla egentligen. Så att jag vill så. Nu ska vi se. Jag vill använda den. Yeah. Så ja. Nu ska vi se. Där. Så. Så. Ska vi zooma ut? Nej, jag vill inte. Ajsan, bajsan. Aj. Oj, vad sura ni blev. Och det som hade börjat så bra. Men. Kanske lite till. Ja. Tusan. Mm.
gör så här. Så. Så. Ajsan, ajsan, ajsan. Ja, ja. De var så glada för att kunna flytta hit. Och så kommer jag och förstör. Mm, just det. Det får man för det hela. Nej, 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 nej. Så långt upp ska ni inte. Så långt upp ska ni inte flytta, tack. Vi kan ta... Hit kan vi ta. Så. Och så målar vi här. Då blev det lite mera där. Jag tror att jag behöver inte ändra mera för... jo, jag måste ändra för att annars kan jag inte åka tillbaka, men jag kan inte åka tillbaka hit. Så att jag tror det är bra faktiskt att få lite på det hela. Sen är det att här funderas att man inte skulle kunna åka in och gena. Ta bort den där vägen. Ta bort den. Så. Sätter vi för en sån. Och så slår vi den till. Så. Då får man inte. Gör vi sådär. Så. Så man kan åka hit. Och alltihopa. Nu ska vi se. Där. Så. Man kan åka rakt fram så. Men man kan inte åka åt andra hållet. Och jag tror att det blir bra faktiskt. För då får jag bort lite av trafiken. Och det hela. Så. Nej, jag tror det blir bra faktiskt. Så. Kan hoppa ur igen. Så. Kör vi på. Start. Ska vi se. Education hade jag tänkt med. Skola. Vad ska vi montera den? Vi tar väl och monterar den i ett område där det finns mycket folk. Här. Ska bara kolla lite hur det ligger till med ström. Ja, det ligger bra. Och vatten finns det gott om. Ja, det går bra. Så det flyter på. Hoppas på det bästa. 51 glada. Åh, oh, alltid nått. Jag ska säga remember. Okej. Okay. Vad har vi låst upp med? Åh, vi tog en sån också. Ja, men då kan vi ta den bredvid. Mitt emot kan vi ta den. Så. Titta vad glada människorna blir. Vi har ju en sån där. Vad kostar den? Ingenting. Vi tar den. Och så sätter vi en där. Nu ska vi se. Har vi råd med det? Ja, det har vi. Så långt. Jag vet, men det är det här med ekonomin också. Hallå? Jag vill ha in pengar så jag kan köpa en polisstation. Det vore guld. Tycker inte ni det? Mm. Hur ligger vi till annars? Ska kolla här med staden. Glada? Ja, det går bra. Dem där var väl inte så nöjda. Och då är frågan, vad beror det på då? Varför är inte ni så glada för då? Ja. Skola finns det gott då. Ja, vi har kapacitet för 100, så det ser ju rätt bra ut. Vindigt, ja. Kollar vi strömmen, ja, det ligger bra. Kolla vattnet, ligger också väldigt bra. Ja. Det är väl alltid bra med det. De här fyller ingen funktion alls. Det var inte bra, det var inte bra, det var inte bra. Men å andra sidan, hur ligger vi med strömmen? Jag har ju ström i alla fall här. Det är den här som inte har ström, men den kan ju koppla åt andra hållet. Kopplar ut den så att jag får den och slocknar. Så. Där, då har vi ström så mycket. Ny service, hopp. Vad finns det då att välja på? Ja du, man måste väl ha lite ekonomi för det hela också. Är det inte så? Jo, det är det väl. Ah, inte direkt. Inte direkt. Jaha, man parkerar ni också. Japp. Upp. Tusan, jag behöver en polisstation. Har vi då en polisstation nu? Njet. Kostar 60. Den kostar 12.
Ja, nej. Som sagt, om ni vill betala lite mera så kan jag då fixa till en polisstation. För det känns som att, ja, jag förstår att ni vill ha det, ja. Jag får nog satsa på lite mer bygge så länge. Dit. Här vill jag givetvis ha byggen. Här kan jag tänka mig byggen också. Nu går jag så där. Så. Där kan jag tänka mig lite byggen här. Så. Har vi något mer problem på det sättet? Jag kan lägga lite byggen här också då. Så lite liten bit. Så. Vid kolkraftverket. Ja, lite grann då, lite grann. Så. Ska vi se hur det här flyter på. Gör vi så där. Kom igen. Nu, och så kör vi igång igen. Jag måste ha in pengar, annars kommer jag inte kunna göra ett dugg. För jag har kört med fusket, men det är inte rättvist. Så att, mer pengar. If you provide good service, your education and have a high land value, the zone buildings in your city can be improved to higher level buildings. Higher level buildings pay more taxes, house more people, or offer more jobs. Pollution is reduced in higher level industry. Okej, okej. Ja, men hallå, måste jag höja taxan på er i så fall? Eller vad tycker ni att jag behöver göra? Ja, jag behöver mer pengar. Okej, men det tänker jag inte köpa just nu. För det har jag inte råd med. Jag får ju inte in några intäkter. Har ni inte vatten? Nej. De har inte vatten och det har inte jag heller. Men det fixar vi. Vi kopplar in er. Så. Ja, vi kopplar så där. Så. Och så där. Och så är det löst. Bra, tack. Men, var är pengarna? Jag behöver fyra, ja, mer. Jag behöver 8 000 för att kunna köpa in, ja, Tiny, ja. Okej, nu kan jag bygga in parken. Nu ska vi pausa här. Nu ska vi ta en park. En fin park här. Där då. Slänger upp så att vi blir lite glada. Ja, remember, jag vet. Slänger vi upp en liten park där. En liten park där. Och en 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 park där. Nu har ni rätt många saker. Så ni borde bli glada. Och det gör också att ni får betala. Vad bra. När ni är glada, då betalar ni. Så då kan jag köpa en polisstation. Och polisen kommer ut väldigt snabbt här. Och för att göra er mer glada så ska vi sätta ut något mer här. Där kanske. Där. Och kanske vid polishuset där också. Ja. Vad tänkte ni mer? Kanske lite skog tänkte vi också. Jag fick fram att det fanns en pensel för det. Men inte just nu. Nej, nej, nej. Ingen pensel här just nu. Skjuter lite skott. Lite rundning här. Det låter som jäkligt så att det heter duga. Ja, ja. Ja, jag kan sätta lite grann. Ja, lite grann. Sätter vi lite vid parken här också. Lite vid parken här. Dalalalalala. Och sen lite där. Så, nu är det dags för polisen att göra sitt jobb. Nu kan du inte sitta på ett fet ärsle länge. Bra. Gäller att ha ström. Ja, ni har ström. Bra, tack. Nu är polisen gäller att åka ut. Gör ert jobb. Ja. Nu ska vi se. Gör ert jobb. Ja. 0 av 10 polisbilar. Mm, vad gör ni? Vad gör ni där inne? Ni får sätta fart nu. Nu ska vi se. Var ligger vi någonstans här? 1509 invånare.
5280 riksdaler, eller dollar i det här fallet. Euro till med, euro var det till med. Ah, lite parkeringar och sånt där tar det fort. Jag tänkte jag skulle bygga en park. Vad fel det kan bli. Okej, ni ska inte tjura ihop det totalt. Ni ska få er park. Jag ska se vad det här är för något då. En ruble park. Kanske lite sådär. Kanske en sån där. Vet inte vad det är för minipark, men vi köper det. Och titta! Ska vi se vad det är för något då? Det är sån här minipark ser ut av, va? Ja, det är någon typ av det är någon liknande sånt där, ja. Ska vi se. Har inte ni vatten? Åh. Ja. Pappa polisen, nu är det dags. Jaha. Ja du, nu ligger man inte så plus längre. Ja, vi ska få vatten. Jag missar det enda stället så det är bedrövligt. Men okej, nu har jag vatten i alla fall. Så, och polisen, vad gör ni? Inne och runtar runt på polisstationen eller? Ja, uppgradering i alla fall. Pappa polisen, vad gör ni? Vad gör ni för något? Okej, ni är här såklart. Varför använder ni inte polishuset? Oh, vad ska ni vara nöjda med nu för något? Ja, det är helt otroligt. Det är så mycket kriminella och sen är det så himla chaos. Men jag funderar på att om jag skulle göra dem lite gladare. Vad har vi här för något? Vi har en small car park. Vi har roadside beach park. Ja, hur ser den ut då? Den ser ut så. Kan man sätta den någonstans här? Nej, det kan man inte. Vad har vi här då? Playground. Lerpark. Oh, lite lerpark här. Aha. Har väl inga pengar kvar? Nej. Nu gäller det att ni investerar lite pengar också. Annars måste kommunen höja. Ja. Det gäller att få in lite riksdaler här, tack. Har du lugnat ner sig vad polisen gör? Polisen käkar donuts. Tycker att det är väldigt intressant det här överhuvudtaget. Ja, 14 nöjda. Varför ligger jag back plötsligt? Har jag varit lite för köpglad här? Ja, jag får ta ett lån. Det ska jag kunna göra. Ta ett lån. Ja. You can only have three loans at once. Loan can be... Okej, om jag tar ett lån här då. Take. Ja, oh, det var bra. Vi tar det. Och så kollar vi här. Ja, oh, vad kostar det då? 12 000. Ja, det får vi göra det. För att Putte Fnask sitter ju här inne på stationen och gör inte ett skit. Det känns ju bedrövligt. Nu ska vi se om vi ska kunna placera polishuset då. Här kanske? Det här blir bra. Så! Nu tycker vi att nu ska det vara lite ordning på torpet här. Tänker ni åka ut också eller? Eller ska ni sitta där och... Nej, nu titta nu! Nu blev det lite mer fart här. Äntligen! Det var bra att låna lite grann åtminstone så får man ju se vad det bär hän. Vad det drar vägen någonstans. Mm. Första lånet. Ja. Hoppas polisen gör lite nytta här då. Jo, den där korsningen var väl inte allt för great. Men den får gå. Det är min lilla stad. Det är Sleepy Water. Där vi sover genom vattnet. Och polisen gör sitt kanske. Och här borta käkar vi bara donuts, eller?
Kanske ska jag dra en väg? Kanske ska jag ledsaga var polisen ska någonstans, kanske? Vad händer om jag bygger en väg där? Nej, det går inget bra. Vad händer om jag tar bort den här då? Ta bort den. Yes, jag tar bort den. Och så bygger vi en enkelriktad väg. Sådär. Så. Så. Och var håller ni inte på att bygga någonstans? Nej, jag tycker att... Här tar vi en. Lag fram. Så. Så. Där, titta, nu kommer polisen ut också. Vad ni är praktiskt lagda. Vi måste ha en väg precis vid er... Ja, vad ska man säga? Vid husknuten. Då är ni nöjda. Ja. Mycket begärs det. Men nu ser det ut att lite uppdateringar och sånt där. Jag flyttar på lite också. Jag tänker att här kan man alltså fram hit så kan man åka. Sen kan man åka runt här borta och runt här. Så att så har jag tänkt mig just nu. Där. Det blir in här. Titta, nu blir det lite mer ordning på torpet här när polisen kommer ut. Och gör kanske lite nytta. Ja, fortfarande några som är glada. Tänk vad underbart det är att det är några som är glada. Att det inte alla är negativa. För man vet ju aldrig var det slutar någonstans. För att vissa är så kräsna alltså.